Hej! Idag kommer vi att tala om en ny operation som häftning i magen. En mycket effektiv förfarande jämfört med andra metoder. Denna operation lämnar magen som ett timglas i vilket livs avtar långsamt. Bildandet av magen består av en liten del över och en stor del under. Kirurgi direkt påverkar hunger, känslan av patienten som kan mätta efter en liten mängd mat som äts. Denna operation är känd för att vara säker eftersom det inte finns något behov av att skära i magen och patienten kan lämna det. Operationen varar mer än 30 minuter och sedan 30 dagar efter operationen kommer patienten endast behöva dricka vätskor. Sedan börjar patienten äta frukt och sedan lämnas ut till någon mat som tillåts i kosten. Viktförlust under det första året är 60%. Överviktiga 60%. Så operationen kännetecknas av en kort blödning endast 0%, med andra ord är säkerheten 100%. Detta görs i form av livsmedelsfiltrering, magen expanderar eller när allmän kirurgi fel uppstått. Sedan häftning i magen används ibland som en lösning. Viktminskningen är mycket hög, det är 20 eller 30 kilo under de första månaderna. I allmänhet är det möjligt att styra storleken på magen vid häftning, små eller medelstora, stora. I enhet med patientens önskan. Sålunda är det slutsatsen att magens häftning operationen anses vara den säkraste. Därefter fram till